livets träd som är det centrala i hela Nisvesnys, kan man säga, skapande. Idén fick han på mitten av 50-talet. Och sen har han strävat och jobbat efter den idén i princip hela sitt liv. Där alla de fristående skulpturerna är tänkta att ingå i det här livets träd. Och helst vill han göra den som en byggnad 100 meter hög. Där det ska vara utställningssalar och man hela tiden skulle visa människans olika framsteg inom olika områden. Både kultur, teknik och vetenskap. Och tanken var då att när man besökte det här så skulle man få en helhetssyn av människans utveckling. För vi lever i en tid när vi specialiserar oss mer och mer. Vilket man måste göra för att nå resultat. Men samtidigt får man inte glömma helheten. Och genom att besöka den här monumentet, kan man säga, så skulle man då få en helhetsbild över människans utveckling inom olika områden. Och här innehåller ju väldigt mycket, allt ifrån födsel, ett barn, till på andra sidan krucifix och döden. Men också de här mänskliga positiva egenskaperna som kärlek, hat, avund, girighet. Men också då teknik, vetenskap, man kan se som en astronaut.